Välkommen till livet, döden och allt däremellan. Ett samtal om manliga känslor. Vi är så stolta över att vi till säsong 2 har haft en samarbetspartner i Kalmar FF. En klubb som vågar ta samtal på allvar genom sitt projekt Kalmar FF med hjärtat. Vi vill våga ha samtal där alla gäster bjuder på sig själva. Våga berätta saker som de annars inte har valt att berätta. Det manliga samtalet är viktigt. Varför är män överrepresenterade allt som faktiskt är dåligt? Tillit, en grund till ett bättre samtalsklimat. Vi vill bidra på vårt sätt och vi vill tacka dig för att du lyssnar. Olle Jönsson är sångare i Lasse Stefans. Olle Jönsson är den person i Sverige som har flest fans i kategorin man på landsbygd. För oss så är Olle Jönsson motsägelsernas man. Han är inkluderande och exkluderande. Han är kärleksfull och avståndstagande. Han är exhibitionist och inbunden. Han är hjälte och han är osäker. Detta kommer bli ett av de mest intressanta samtal vi någonsin har haft. När man försöker känna Olle Jönsson, som jag på något sätt har försökt göra i ett antal dagar nu inför det här samtalet, så kan man inte att inte läsa och lyssna på den där första sommarpratet. Och då börjar du, Olle, med följande meningar. Jag ska försöka härma den också. Olle Jönsson, han är ju så tjock. Alltså, hans hår. Hur tänkte han där? Det där är en högfärdig jävel. Och samtidigt när man hör det så tänker jag att det är väldigt många 100 000, och det är en podd om manliga känslor, män på svensk landsbygd som har dig som sin största superhjälte. Liksom, hur tänker du när jag säger så? Jag vet inte, jag tror de kan... Alltså mycket, mycket av det här som... Det tror jag, det här igenkännandet, att man... Att jag visar egentligen att jag kan vara sårbar. Jag visar att jag försöker vara rak. Säga precis vad jag tycker och känner. Jag vet ju det med ärlighet och sånt, så alltså, tror jag liksom det är i allt artisteri, och det är att du kan liksom aldrig ljuga fram någonting, utan du måste hela tiden försöka tala från ditt hjärta. Det tror jag har klarat mig på i alla dessa år, för jag har väldigt svårt för att tro att man kan sätta en mur mellan artisten och publiken. Du kan inte göra det, och jag har ju många som man säger träffar ut och sådär, och som du säger, det är mycket killar och sånt, men jag vet inte om det är med gammal lastbilstraditionen, om det är det som är liksom lite country och lite äkta sånger, lite sånger om kärlek och brustna hjärtan och ja, allt sånt där, så tror jag där ligger lite av hemligheten, att lite igenkännande, att de känner igen sig själv i det. Kan det vara så att man liksom också, du ger uttryck för känslor som de kanske inte generellt, man kanske inte vågar visa i sin vardag hemma. Man har någon ventil där borta, för det är ju mycket, låtarna har ett innehåll liksom. Det handlar ju väldigt ofta om mellanmänskliga relationer, det handlar om kärlek, det handlar om bra stunder och dåliga stunder i livet. Det är begravning och det är födsel hela tiden. Alltså jag vet inte, jag för många år sedan så var jag inte så noga med texterna. Men idag är jag ju väldigt kritisk till texterna. Jag ska ju ändå framföra det. Det finns ju många låtar som jag tänker att hade de lagt fram det till mig så hade jag inte sjungit den. Alltså. Jag måste själv kunna relatera lite grann till texterna som jag ska framföra. För annars så blir det bara pannkaka av det. Det är ju liksom inte låtskrivaren som får stå liksom höka skott för det. Det är ju jag som sångare som hela tiden. Hur kan du sjunga och sånt? Liksom. Nej, precis va. Och det är... Den här kommer man åt egentligen, det här att du måste själv tycka om det, för annars så blir det bara lögn och ärligheten måste fram. Du har ju varit sångare Lasse Stefans sedan 1967. Mm. 12 år gammal så provspelade du på en upp- och nedvänd gitarr, har jag fått till mig, för bröderna va? Vem var, och Lasse Stefans har ju hits, alltså för er som inte har lyssnat på Lasse Stefans och som tittar och lyssnar på podden, så är det ju så här: Sista över åren, Oh Julie, Vid en liten fiskehamn, Det regnade regna, Peppelinos bar, Det försvann som en vind. Alltså det finns ju ingen gräns på hits och miljoner nedladdningar på Spotify och hur många sålda skivor liksom man kan ha. Men det är ju väldigt hårt och väldigt många års arbete bakom. Ja, den första låter ju, det var faktiskt på baksidan av en Bjärton-gitarr, byggda i Bjärnum, faktiskt, de gitarrerna. Vi hade ju inget trumset och jag liksom bara hade suttit och spelat hemma på Mossans Grytlock och det här. Den första låten jag sjöng var Säg inte nej, säg kanske. I ett fönster står ett flicka spejande mot vägen här. Så det var ju liksom en typ av audition. Och det roliga med det var ju att
ska vi säga, 50 år senare så står vi på samma scen. Vi och Sven Ingvars. Ja. Och då sa jag, den jävla gubbe, så han stod, jag var 12 år gammal. Och då sjöng jag liksom Säg inte nej, säg kanske. Liksom. Jag tyckte bara det kändes så piggan. Alltså, det tog hårt att resa på armarna, men det var så overkligt på något sätt. En sån stor idol som han fortfarande är. Tyvärr finns han inte med oss längre, men jag var faktiskt på hans begravning. Men det kändes så konstigt att åren hade gått så. Och det första jag sjöng var liksom Säg inte nej, säg kanske. En mycket trevlig man, måste jag säga. Så det var det första jag sjöng, och då fick jag godkänt. Sen så åkte vi runt och spelade. Då, när jag köpte mitt första trumset, det var ett Trixon-set faktiskt. Ett grön metallic. Då kunde vi väl 10-12 låtar, någonting sånt där. Men alltså, jag måste backa, för när man lyssnar på dig om det, så vi ska inte lämna din 12-åriga jag riktigt än. Alltså, för det, karriären och Lasse Stefans är det väldigt många som känner till. Ja. Det är liksom... priser och allt som på Skansen och Skavlan och Melodifestivalen, och det som jag tror att jättemånga har koll på den sidan, men liksom 12-åriga Olle Jönsson som då bestämmer sig att gå på en audition och spela på baksidan av gitarr, det krävs ju mycket mod att göra det i min värld. Egentligen så var det ju alldeles fel för mig, för jag fortfarande är jag jätteblyg egentligen i nya sällskap och sådär, så att men jag vet inte om Hasse och Lasse hade ju ett litet band. Det var väl fyra stycken som åkte omkring och spelade på kyrkliga sygföreningar och sånt, så hade de underhållning där. Och de behövde en tromslagare, va? Sången var väl inte mitt stora gebit då precis. För jag, det var ju väldigt pipig röst alltså. Så att, visst var man nervös alltså. Men det gör jag fortfarande. Det kan jag känna fortfarande, den känslan. Jag tror inte man kan leverera riktigt om man inte är lite nervös. Så då kände jag väl den gången när jag var 12 år gammal. Det som ska fram i detta här sammanhanget är ju med att jag hade ju underkänt i musik alla år i skolan, förutom sista året. Så att det var liksom inte något, vad ska man säga, sätta in skorna bara. Och så tyckte man att man skulle vara bra, för det fick man ju snabbt reda på när man gick i skolan, att så bra var man inte. Men jag tycker ändå det kändes... Jag kommer ihåg när vi satt upp på deras pojkrum och slängde fram gitarren. Kan inte sjunga någonting så här? Och liksom jag... Och så... Kör! I ett fönster står det flickan spejande mot vägen ner. Och hon längtar och hon tittar efter vännen hon ej ser. Ja, och liksom, snyggt. Men då hade jag lite mer sån röst. Men alltså, vem var Olle Jönsson där? För du säger i de... Väldigt tillbakadragen. Ja. Satt ofta i en hörna själv. Vilket jag kanske gör fortfarande idag. Men hur mycket likheter finns mellan 12-åriga och Olle Jönsson idag? 66. Blygheten har jag aldrig fått bort. Liksom. Den här med slå underifrån. Liksom, att om man skulle titta på vad jag hade för förutsättningar. Växa upp ensamstående med en ensamstående morsa liksom, på 42 kvadratmeter. Så att förutsättningar var inte det bästa att man skulle kunna bli någonting av mig. Men så har jag alltid liksom stört att man ska slå från underläge. Och det fick jag göra då med. Och idag känner jag fortfarande samma innan jag ska upp på scenen, den här osäkerheten. Att, jag tror att en stor grej som man har haft nytta av genom alla år, det är det här stora bekräftelsebehovet man har haft, som jag har fortfarande. Och det är ju det jag har saknat under det här pandemiåret. Liksom. Det här är ju ingen som tycker att jag är bra, och ingen som applåderar när jag gör något bra eller sådär, men det är väldigt märkligt att komma det här med bekräftelsebehov, men jag tror att många konstnärer och artister och filmskådespelare som har det, ett bekräftelsebehov. Kan man säga så här, man brukar säga att antingen drivs man av kärlek eller rädsla på något sätt. Alltså är det antingen eller, men det finns ju faktiskt ganska många som drivs av både och. Jag menar så här, att det som jag tycker är intressant i det är att om du säger att du är ganska starka personlighetsliknelser fortfarande från 12 år till idag, och sen så coachar jag ett antal killar och tjejer som är duktiga idrottspersonligheter och sådär, som är lite blygare, och de har valt att tolka det som något negativt, för omgivningen har en annan bild av vad man ska vara om man ska vara fotbollsspelare eller vad det är för någonting. Ja. Istället för att bara säga så här, men det är en del av mig, jag vill också, jag kan vara två tankar samtidigt, jag kan faktiskt både vara
blyg och framgångsrik. Jag vill liksom inte plocka bort det blyga och försöka övervinna det. Det är okej att vara lite blyg och återhållsam och samla energi när man är själv. Förstår du vad jag menar då? Ja. Och du är ju ett levande bevis på att det faktiskt kan vara så. Ja, jag tycker jag har nytta av det i mitt utövande. Både kärleken och bekräftelsen och alltihopa det, så tycker jag att det är blyghet. Och, det är en del av mig. Det är, skulle jag aldrig vilja. Jag kan aldrig som tänka att det är liksom bara harkla och spotta ut liksom och sen gå upp på scenen. Alltså det känns inte rätt för mig att jag vill ladda liksom inför det och väldigt osäker på vad folk ska tycka. Fast jag skulle kunna vara säker, men många säger ju det att jag faktiskt till och med nu på, ja det är ju några år sedan jag gick sån här kognitiv behandling, alltså för att jag skulle få bättre självförtroende, men jag hjälpte fan inte, alltså jag fick inte bättre självförtroende. Så att jag får liksom stanna där vi är liksom och... Jag tänker att man kan se den där lilla blygsamheten också som en superkraft faktiskt kanske. Att man inte försöker få bort den utan man kan befästa den istället och säga ja, det är en del ja, av det. Det behöver inte jobba bort det, nej, för det är en del av nej, det. Nej, jag skiter i det nu. Men jag säger det. Så. Det var bara så. Spännande, då fick jag fick liksom fånga bilden av liksom på något sätt barnet Olle Jönsson som ganska snabbt blev en vuxen person ju i och med turnerandet lite grann. Ja. Men det dröjde ju ändå i alla fall 20 år innan den riktiga genomslaget kom, så ni höll ju på ganska länge, säg 15-16 år innan vid en liten fiskehamn, men sen kom ju i alla fall 88 med liksom sista uråren. Men det är som 20 år av krigande kan man ju säga, eller? Och jag kallar bussar och lite folk och inget betalt. Och nu bodde man ju hemma första tiden där så att man klarade sig så rent ekonomiskt. Men det fanns ju liksom ingen... Det var ju så många dansband med. Det fanns ju tusentals dansband. Varenda buske så fanns det ett dansband. Så, men vi kämpade på. Och det som fick det till att lossna var väl egentligen Bert, får man ju säga. Tackar han för mycket för det som upptäckte oss och tog oss in med liksom den karusellen. Va? Innan det så skulle man spela kanske lite rock och man skulle spela lite disco. Disco, det var ju hemskt. Man stod där i platådor och sånt och det var ju jättehemskt. Alltså, det var ju ingen framtid i det alls. Så nej, jag vet inte. Men vad var det som höll igång i de 20 åren liksom innan det slog? Ja, det var väl det här med att träffa folk, komma till nya städer, komma till nya människor och få resa, och man tyckte det var häftigt. Man skulle på en 14-dagsturné i Norrland och sådär och bo på hotell och äta ut och sådär, men man fick ju inga pengar för det. Det var ju liksom inte alls någonting som, det var ingenting sånt som hägrade. Det var väl lite grann med att förvisa upp sig. Det här kan jag liksom, trodde man i alla fall. Så att, men det har väl visat att något kunde man. Och sen kommer vi fram liksom till efter som sagt tusentals mil i buss och transportmedel genom Sveriges alla vägar och över alla landskap på något sätt. Ja. Så kommer vi fram till liksom vid en liten fiskehamn som på något sätt blev det stora breaket. Varför valde Bert där och då att ta in er, och varför valde han att satsa på er, tror du? Han har ju satsat på många andra dansband då. Det var ju V6 och det var ju Vikingarna och det var ju Jigs och det var ju Skjuts och det var ju allt annat. Men så hade Christer skrivit en låt 1978. För vi faktiskt spelade in handbitet där för Kristianstad, Hammarslund heter det. Och så började den önskas i Arne Erikssons program som heter Skivor för sjukskrivna, tror jag det heter, va? Okay. Och nästan varje vecka så hade han fiskehamnen på begäran. Och då ringde han till oss och ja, det är Bert, jag kommer upp och spela in den här pojkaren. Ja, visst. Ja, och sen gjorde vi den och sen tänkte vi nu är framtiden rädda, tänkte vi. Nu kan vi liksom... Och precis i den vevan kan jag säga att vi var ju bara berömda hårstrået ifrån att få gå till Arbetsförmedlingen och söka jobb. Alltså, vi hade ju inga jobb. Det gick inte liksom. Mm. Så det var precis i den vevan liksom, så att sen på något vis vände ju alltihopa. Och jag kommer ihåg en lördag. Jag skulle med mina föräldrar och jag skulle köpa någon spis i Hästveda, och då hade han och Lasse Gorell någonting Plattityd eller vad det är, något program som vi på lördag, så där han spelade nya låtar. Nej, så sa han, nu har jag fått i min hand här en skiva som heter En liten fiskehamn och skulle spela den, och så sa jag till honom, nu kommer den. Var kommer den med Stefan Borg liksom? Nej, jag blev ledsen, alltså jag började gråta liksom, fan liksom. Hur kunde han göra så mot oss, tänkte vi.
Vänta, det här måste vi förklara för alla som inte har varit med här. För du har skrivit nämligen en av botten i händelsen i ditt liv. Ja. Är ju faktiskt att Bert sen stal vår hit. Ja. Fiskehamnen. Han gjorde det ju. Och det är liksom det, och det här var det Stefan Borg som fick spela in den sen på riktigt. Ja. Och detta var samma år, eller? Ja, ja. Det var ju bara några månader liksom senare. Och vi åkte också upp och spelade in den här låten. Och trodde vi skulle få hit den med den naturligtvis. Ja. Men bara liksom dagen efter så gick Stefan Borg in i studion och gjorde samma låt. Utan de sa ingenting till oss. Liksom, utan... Men sen förklarade Bert för oss att om man någon gång liksom, så får man inte göra den här låten på 3 år. Och det har han ju rätt i. Alltså jag får inte spela in det sista övergången. Fick inte jag spela in 2 veckor efter och göra en inspelning på den. För det gäller inte liksom. Så att... Men han sa som plåster på sån ska ni få göra en hel platta. Så då fick vi göra juliplattan 82. 82, ja. Yeah. Mm. Alltså vi ska stanna lite grann i karriären där. För vi ska gå över på det här lite med lite känslor och manlighet och så. För jag, någonstans så har jag tänkt så här. Tillit är ett ord som är grunden för att man ska våga säga något. Ja. Tillit är en grund för att en grupp ska kunna växa. Ja. Tillit är en grund för att ett företag ska kunna växa, en ledningsgrupp, en personalstyrka, ett dansband eller vad som helst. Tillit är en väldigt, väldigt viktig liksom, ingrediens mellan människor för att man ska våga säga saker. Till och med delat in det tillitens 4 pelare brukar jag säga. Man ska, måste ha tillit i varandras agenda, i varandras förmåga, varandras integritet och varandras resultatfokus. Mm. Kallar det tillitens 4 pelare, jag och Ola, min kollega. Ja. Och liksom, i det här fallet så blev ju din tillit till Bert... Ja. Naturligtvis väldigt, väldigt ruckad på. Ja, det blir det. Men ni hade en stark tillit till varann i bandet. Ja. Hur mycket pratade ni om de här sakerna i bandet under tiden? Alltså hade ni en öppen dialog internt? Pratade ni mycket med varandra? Vi tyckte det var för jävligt liksom. Men vi sa, ja, alltså... Det som var, det var ju att folket liksom runt i Värmland och sånt stod ju på vår sida, för de tycker vi gjorde den allra bäst, va? Mm. Men Bert hade ju inga som helst skyglappar på något håll. Det var bara fram som gällde liksom. Och som affärsman så förstår jag ju han, va. Men det var ju inte så speciellt medmänskligt gjort för vår del. Men vi hade inte fått testa in det på Svensktoppen. Även om vi hade fått hitten med det, så hade vi inte fått göra det. För att det var bara 2 år innan vi hade gjort låten, va? Så vi hade inte fått spela in det. Men det fick sig en tur. Men sen har ju Bert och jag blivit bästa vänner sen dess. Han är med en sån typ. Liksom. Han gillar alla människor som svarar han. Jag kan ju be han hålla truten, så gör han ju det. Va? Så, alltså, och säga vad jag tycker. Men klarar inte folk det tillsammans med mig, så ska de inte prata med mig heller, för de vet att jag är så ärlig rakt fram liksom. Och sen så får det bli som det blir liksom. Det är ingenting att göra åt. Men tilliten till han blir ju, men vi andra, alltså vi 5 då, tyckte ju det var fruktansvärt. Stärkte det tilliten i ett band till varandra? Knöt ni ännu närmare varandra? Alltså, brukar ha, när man får en gemensam fiende, så brukar man hitta någon form av extra nivå. Det kan man ju nivå. Säga, men så hade vi så mycket folk runt omkring som tyckte samma som vi, att det var för jävligt gjort. Va? Så att vi hade ju, ska man säga, tröst och stöd från andra dansband med. Va? Mm. Så att, nej, jag tycker att vi kom väldigt nära varandra i det. Det gjorde vi, och kämpade ännu hårdare. Jag sa innan vi träffade så här att för mig, så vi kommer komma tillbaka till karriären om en liten stund, men att Olle Jönsson för mig är motsägelsernas man, inkluderande, exkluderande, samtidigt kärleksfull, lite avståndstagande, samtidigt exhibitionist, inbunden, samtidigt hjälte och lite osäker, samtidigt stark och sårbar, samtidigt blyg och bekräftelsebehov, samtidigt. Har det alltid varit så i alla delar av ditt liv? Eller håller du med mig överhuvudtaget om den analysen? Jag håller med dig. Och det har nog varit så alltid. Ibland kan det vara svårt att avvägningen där mellan de här bägge känslorna. Liksom, det är svart eller vitt. Va? Jag vet inte, man får nog... Det har inte med uppfostran eller uppväxt och sånt. Det är bara som man är. Liksom. Det är... Så här blir du liksom, och sen så får det vara så. Sen är det klart man har fått sina smällar genom åren, sen så, ja, så blir man sig eller så. Liksom. Du förstår vad jag menar, att man tar en smäll och så reser man sig på nej liksom, och sen så kämpar man på, va. Jag tror nog att jag, om man ska sätta
B- och B-lista så har jag nog både och alltså. Men om man tittar på er som band, och jag är fortfarande inne på det lite grann utifrån tillit och utifrån i början på karriären, för ni höll i liksom återigen 20 år innan det blev riktiga, ja, riktiga racet, vilket är väldigt lång tid, ja, och ligga väldigt många timmar tillsammans, ja, i bussar, ja, och på vägar, ja, och spelningar och i med och mot. Det måste ju ha hänt otroligt mycket anekdoter. Hur mycket pratade ni om allt som hände i bandet? Var ni väldigt tajta? För ibland när jag har lyssnat på folk när ni hade spelningar så var, ja, ni ju liksom inte, ni pratade inte i samma rum och ni pratade inte, nej, med varandra riktigt och sådär. Men ja, vi var ju barndomskamrater. Mm. Alltså vi startade när vi var, som jag var 12 år, de andra var väl, ja det var ju 14-15 liksom. Så att vi var ju liksom, det, då tror jag att man stärks liksom, man är ett kompisband som är ihop så och vill på samma håll liksom. Alla vill ju försöka och få det som ett yrke och leva på det, yrkesmusiker liksom helt. Så det har jag varit nu sedan 1975. Mm. Så jag tror att annars hade, om alla hade strävat åt varsitt håll liksom, så hade det inte gått. Så strävan var egentligen yrkesmusiker att få leva på det? Ja, ja, och få leva på sin hobby kan man säga. Coolt. Sen kom ju guldplattan och Julie, 82. Ja. Tillbaka till karriären. Det var en fantastisk kväll. Vi kommer ihåg den kvällen, var ju Skara. Vi hade det och så körde de in en SJ-pall med guld och platinaplattor och sånt. Det var ju vi och Vikingarna, Stefan Rydén och ja, alla var där liksom. Och vi skulle få vår första guldplatta då för juli. Och en del av det var ju fantastiskt. Vi sålde det på 3 veckor, sålde vi 50 000 för då bodde det uppe på guldplatta. Och vi gick och höll den här jävla plattan hela kvällen och de andra med sätten. Nej, han sett så ingenting. Det var som barn på julafton, jag trodde ju aldrig att man skulle uppnå det. Och jag hade den i sängen till och med på hotellet i Skara. Jag tänkte, jag släpper inte den blicken. Liksom. Och sen dess har det blivit några stycken, men fortfarande idag så blev jag lika glad när jag får en guldplatta. Om det sen liksom är den 20 eller 25, det spelar man ingen roll. Liksom. Jag tycker man har, det är något sätt ett kvitto på att man har gjort något bra. Mm. Det har inte med pengarna att göra man sålde på den, utan man har med ett ja, det här gjorde ni bra, vi kör på plattan liksom så. Ja. 88? Då kom ju sista 11 åren, då spelade jag och Kristina åkte upp och gjorde sången på den Vulkangatan i Norrköping faktiskt med Lars-Åke Svantesson. Christer hade skrivit en låt som var, han trodde inte själv på den, han tänkte nej, det här är inget speciellt med den. Ja, och den var det ju, tyckte vi. Och sen så har väl historien visat att det var ju någonting med den låten. Så att, men det var som jag sa, jag har gärna fel i det. För det känns någonstans som därifrån och sen framåt så har ni ju, tittar vi på all layout, all merchandise, ja, hattar, ja, och bälten och t-shirts. Och, ja. Alltså det är någonstans där det började för att sen växa. För det känns som att ni blir bara större och större för varje år som har gått. På något, ja, sätt. Det är rent i folkmun, ja, eller? Ja, ja, det har varit det. Liksom, vi är ett begrepp idag i svenska musik. Inte bara dansbandsmusik, utan allmänt. Liksom. Varför är det så? Jag tror att vi har varit ärliga och spelat det vi själva tycker om. Jag vet ju till och med var här inne på arenan vi skulle inväga den så till och med hälsade Tommy Körberg på mig, tjena Olle liksom, så man tänkte att han tycker väl vi är någonting som katten har släpat in, men nej, han gjorde inte det, han tyckte han högaktade oss för vi gjorde någonting som vi trodde på och som vi tyckte om. Så jag frågade honom liksom, hur gör du när du går på scen och sen när du sjunger upp det sånt, för jag är sketnervös, så jag så gör jag, så han sen så går upp, så gick han in och sjöng Anthem liksom och tänkte, ja så kan man med göra. Det var ett annat sätt att tänka på. Ja. Men det återkommer ju när du pratar att du känns som att du kommer underläge. Det sa du i början på samtalet, ja, här nu. Ja, ja, ja. Men återigen, varför skulle Tommy Körberg inte se upp till dig? Vad är syftet med att han tycker, ja, att ni är någonting annat? Jag har han som min stora idol vad det gäller, ja, sång, så att det är väl därför jag tycker liksom underläge där. Jag lyssnar gärna på han. Han fantastisk röst. Mycket. Sen hans åsikt om allting, det är kanske inte så rätt, men det är en fantastisk röst och en fantastisk duktig artist. Häftigt. Har du någon gång räknat ut hur många spelningar ni har gjort? Nej. Det har jag inte. Men vad säger jag? Bara 50 år om man säger det. 50 år så säger vi 150 spelningar om året i snitt. Alltså. Jag vet inte vad det blir.
50 och 150 spelningar. Jag skickar till Max här som sitter. Han får räkna ut 50 och 150 spelningar så får vi det till oss alldeles strax. Jo, då är det ju underkant. Ja, det är ju garanterat underkant. Alltså, karriären och sen så har vi ju liksom människan, Olle, som vi har belyst ett antal gånger nu. Mot sig som en annan, du höll med om det. Blyghet och kontra kärlek, ja, rädsla, ja, kärlek, hela det här liksom. Ja. Tilliten är väldigt viktig. Ja. Alltså det är någonting som man bygger på. Man bygger upp en tillit för att skapa en vänskap. Ja. Vänskap skapar man. Det är någonting man förtjänar liksom. Men det är ändå ganska mycket diskussioner när vi pratar. Det du skriver mig till mejlet också handlar ju mycket om din hälsa. Och, alltså, som någon form av... Det ska bli någon sorts sjukjournal det här. Liksom. Men det, man har fått sina smällar. Ja. Och det har påverkat dig mycket på många plan. Men så är det som inte dödar än, det stärker väl ändå. Mm. För man väl, jag vet ju när jag fick min hjärtinfarkt 06, då tänkte jag nu är det beslut här. Men jag var bara borta en helg. Mm. Och sen spelade vi helgen efter. Det gör inte vansinnigt egentligen, men jag gjorde det. Vad det gäller min diabetes så kom det ju med som en blixt från en klar bild i himmel. Jag vet jag spelade in det här Så ska det låta. Menar, Kalle Moeus hade och jag fick fan i mig gå ifrån och dricka och kissa och sa det här är inte rätt, det här är något som inte stämmer. Och när jag kom in då, när jag kom hem så hade jag ju 36 i socker, då ska man ha mellan 6 och 7. Så det var ju ett helvete. Så den smällen reste jag med från, men den blev jag påminn om varje dag. Med tabletter och med sprutor och med allt mojs som finns emellan där och tänka på maten och äta sött och dricka sött. Framförallt var jag ju väldigt mycket för sött dricka. Jag tyckte jag krävde alltid det när jag stod på scenen och söt dricka för höjde ju socker, allt man orkade med. Och sen fick jag ju något som heter familjär tremor, som är en ärftlig sjukdom faktiskt, som min mormor hade. Det blir skakningar, huvud, när man blir trött, arg, glad eller någonting sånt där. Va? Och då fick ju folk helt för sig att jag hade alkoholproblem. Och de fick bära mig på scenen och bära mig av scenen. Jag har trillat på scenen och jag har gjort det och jag har gjort det. Så jag fick ut i alla Sveriges veckotidningar och förklarat att jag har själv. Men ja, nu har det varit tyst om det ganska länge faktiskt. Mm. Det är väl, jag kan väl ärligt säga, det är nog en, ja, mellan 15 och 18 år sedan som jag drack stark sprit. Mm. Jag tyckte att jag lägger ner det projektet för det var inget speciellt roligt. Jag tyckte inte det var gott heller, så det... Det går pitt ut liksom. Jag dricker hellre en tonic water med mycket is i. Det tycker jag är godare. Härligt. Mm. Men en del av det som du har drabbats av har väl ändå kanske, om man nu ska vara krasst, då, en koppling till det vi sa i början. Olle Jönsson, han är ju så tjock. Yeah. Alltså hans hår, hur tänkte han där? Yeah. Det där med att vara en högfärdig jävel. Yeah. Som du själv sa i inledningen på den sommarprat. Absolut, absolut. Hur liksom har du funderat så här? Du har ju slutat med alkohol, vilket är fantastiskt. Om jag inte hade varit så tjock så hade jag sluppit. Men har du haft den tanken? Vem pratar du med om sånt? Liksom? Eller skiter du i det? Jag pratar med mig själv om det. För att det finns ingen där. Jag har alltid varit sådär motvallskärring. Mm. Och min mor har sagt till mig, jag tycker du ska börja sjunga, Olle, så jag har inte tagit en ton. Alltid varit motvalls. Mm. Gå dit, tycker de, eller gå dit. Bara för att jag ska göra det. Bara för att det, nej, jag vill inte rätta mig i det. Jag har alltid svårt för det. Jag hade svårt för det i lumpen liksom. Och, jag tycker liksom, nej, jag ska vara själv på dansen. Bara för min egen saks skull. Inte för att jag skulle jävlas på något sätt, men nej, tycker jag inte om... Jag kan gå i shorts och linne här ute, det är 10 grader och kallt liksom. Bara för jag vill göra det, för jag tycker det känns skönt för mig. Och då får jag, varför hyser du inte? Nej, jag gör inte det. Det är en rätt konstig del den här. Men det är väl bara för att man har svårt att rätta in sig. De sa ju det till mig när jag skulle göra lumpen, att vad du än gör nu så bara finns där. Bara märks inte, men jag har ju svårt för det. Jag vill ju liksom... göra uppror och skulle märkas och ja, jag vet inte det. Och det är ju fortfarande likadant. Alltså jag går ut ja, man kan säga köpa någonting liksom. Många kanske köper någonting som inte syns så mycket, men jag köper ju annat på guldfärgade skor om jag hittar några eller så där. Jag köper liksom inte på grå eller bruna eller så, nej. Det ska vara någonting sådär som sticker ut lite. Bara precis för att väcka
Så när läkaren säger till dig, Olle, du kommer att slippa en massa problem om du går ner i vikt, så tänker du, jag ska fan göra min resa, jag gör det på mitt sätt. Ja, precis. Den skånska magen är fan värd, min mage alltså. Det är faktiskt det, lite så att man... Men han sa faktiskt till mig så här att... Jag rökar ju med, och det ska man inte göra heller, men han sa till mig så här att... Att jag skulle kunna tänka mig att be dig sluta röka, Olle, för det är inte bra. Men med de värdena du har så kan jag inte göra det, för du kan få så mycket annat jävelskap då om du slutar röka med problem med nerver och sådär. Så jag har fortsatt med det, inte för att han rekommenderar att jag skulle göra det, men för att jag känner att något jävelskap får jag väl göra i alla fall. Man kan inte bara gå och sukta igenom hela livet, för det måste ju vara trist ju. Och liksom, nej, du får inte göra det, du får inte göra det, då gör jag det. Ja. Häftigt. Alltså jag tycker det är intressant, och jag, återigen, man behöver inte hålla med varandra för att tycka det är intressant, eller hur? Nej, det är ju det som är så häftigt i livet. Man kan ju faktiskt ha olika åsikter om saker och tycka det är kul att prata ändå. Och exakt så tycker jag det är häftigt. Familj. Ja. Vi är så tacksamma för att vara hemma här på den vackra skånska landsbygden. Rödved heter det. Ja, jag stavar det. Det var som när vi åkte hit, stavar som det låter. Liksom, Rödved, det är många som säger, men det heter Rödved. Alltså R-U-E-T-V-E-D. Och det har jag fått bokstavera många gånger. Men det var faktiskt så att vi skulle egentligen köpa ett annat hus som låg en bit utanför Kristianstad på andra hållet. Men det var så var jag på turné. Och i Tjejaby var detta. Och så var jag på turné, och så ringde min fru då och sa att jag har hittat ett hus ute i Rötved. Ja, men jag går och tittar på det då liksom. Och detta var liksom precis i de färgerna vi skulle skriva på det andra huset. Så vi så åkte och tittade, och så sa hon att här vill jag bo, sa hon. Ja, men då lämnar vi ett pris på det då, så får vi väl se när jag kommer hem. Liksom. Jag kom upp här då, och då var det ju ganska oansenligt. Det var gult, och det var liksom ingenting som var vigert här, och det var allting. Och det var inga stall och ingenting, men här var 3 hektar mark. Ja, men då slår vi till här då. Så första natten jag la mig med huvudet på koden här uppe, så kände jag att här vill jag dö. Här vill jag bli gammal. För du och Gunilla har varit tillsammans i 40 år. 40 år, ja. Ni har 2 barn. Ja. Träffades i Hässleholm faktiskt. Vi dansade till Tour Life, tror jag. Det var som spelade faktiskt. Så att det är rätt fantastiskt 40 år. Två barn, Dan och Lina. Ja. Är det någon som bor här kring? Eller? Dan bor hemma nu, för han håller på att utbilda sig till rörläggare och går liksom kurser där. Så ska han med. Men vår dotter, hon bor nere i Svalöv. Mm. Så hon har ju bott med sin kille där nere. Men vi flyttar ju aldrig härifrån. Nej. Det får ju bli träfracken. Men hur är det liksom, alltså, någonstans om man tittar familjen och det livet som du ändå har levt. Alltså jag måste ställa frågan, annars så tycker jag att jag är fel. Den mängden veckor på turné, månader, år, vi pratade 150 spelningar om året. Om man säger att man spelar 3 spelningar ett år, så kan man konstatera, eller på en vecka, att det är ganska många veckor där du har varit borta under väldigt lång tid. Absolut. Gunilla har gjort det mesta. Ja, hon fick till och med föda fram våra barn själv, för jag har inte kunnat vara med. För den ena gången var jag i Arvika, och den andra gången så hade jag fått halsfluss, jag fick inte vara med. Men hon är väldigt självgående. Det hade inte gått annars ju. Nej. Hon har ju sitt här med hästarna och sådär och så. Med allting runt omkring, va. Så jag har alltid kunnat liksom läsa. Detta sista året har jag jobbat hemma nu och fått greja lite och tvätta lite och lagat lite mat. Och faktiskt saltat och syltat och saftat och gjort äppelmost. Ernst second edition? Ja, inte riktigt så fjollig är jag inte. Men det har gått bra. Mina gurkor blev väldigt omtyckta, alltså mina inlagda gurkor. Så det har jag skänkt ut lite här och var. De är alldeles tokiga med dem. Så det kommer snart en ny säsong nu, men nu börjar jordgubbarna sticka upp. Så att det blir lite jordgubbsylt och jordgubbsaft. Kommer du att med samma lätthet, för jag kommer inte att släppa det här med riktigt. Men när man åker iväg och man vet om att det är lite strul i skolan med barnen. För det är ju klart att det händer saker. Ja. Och sen så ska man iväg på en veckas Norrlandsturné, eller 2 veckor eller 3 veckor upp till Norrland igen. Alltså hur har ni hanterat det, och hur har du hanterat det som person? Jag får på något vis... jag tror man är lite schizofren där. Alltså, när jag går in i bussen så vet jag att jag kan inte göra någonting nu. Alltså, jag måste överlämna detta till Gunilla, va? Och ge henne hela förtroendet för att det här fixar det. Va? Jag kan inte vara på 2 ställen, och det blir jättejobbigt att behöva
sitta där liksom och tänka på hur det funkar. Men det har aldrig varit några problem med det där. Så att jag har liksom aldrig behövt bekymra mig för det. Det var det värre den gången min mossa låg på dödsbädden. Då, ska vi se, det var 95, ja. Jag skulle spela ner i Skilling och då låg hon liksom på det sista inne på här på CSK. Och då hade jag telefonen med mig på scenen till och med. Och det var inte roligt, alltså. Det var inte roligt. Sen, detta var lördag, sen dog hon faktiskt på söndagen. Så att, jag är jävligt glad för att hon inte gjorde det den dagen jag såg på scen. Så hade jag lite regler då. Vi skulle göra tillbaka på turné sen, att jag sjöng inte order som Mommy sa. Vi gjorde en låt som heter så, Bible and the Bus Ticket Home. Så den vägrade jag sjunga. Och sista övrigt vägrade jag mig sjunga då. Så för det det har blivit en begravningslåt nästan. Det har blivit det. Det har blivit det. Men jag säger liksom som Freddie Mercury, the show must go on. Liksom. Det är ju inga klockor som stannar även där någon som dör. Så är det inte det. Men alltså, det är ju en sak att du, Gunilla, hade en deal. Ja. Men jag kommer inte släppa. Ett par frågor till bara. Ja. Dan och Lina då? Har de återkopplat så här, fan pappa, du var verkligen inte närvarande? Alltså du var faktiskt inte hemma. Du, och det, nej, tänk ja, det, om du ja, hade varit lite mer. Samtidigt så kan jag inte, man kan tänka så många gånger att livet går inte att göra pris. Nej. Jag kan ju inte vara med om det här. Men jag har varit med på deras dop och försökt vara med på. Nu sköt ju Gunilla, han spelade ju hockey och sonen. Så att han var ju med hela tiden med hockey. Och då var jag med. Och min dotter, det var ju ridning som gällde med hästar och sånt där. Så att ja, Gunilla har varit fantastisk i det. Jag har inte kunnat liksom, jag har inte varit hemma. Det har ju gjort ont ibland. Det har det gjort, men samtidigt kan man inte både ha kakan och äta. Jag kan inte sitta så här och bo så här och leva så här. Och samtidigt sitta hemma, det går inte. Nej, det är omöjligt. Men min tanke är egentligen så här, hur har du bara lyckats vara den här 2D, alltså motsägande som man igen? Har du nu stänga av liksom? Nu åker jag hemifrån och stänger av. Jag satt på mig clowndräkten liksom, då sen åkte iväg va? Ja. Man har ju lustigare när man stiger in i bussen då liksom, så det är precis som att nu kommer stjärnan, eller artisten Olle Jönssons hjärna in, så sätter vi tillbaka den andra så länge, så kommer den tillbaka sen igen. Liksom. Tankesättet, allting med äta, sova, dricka, åka, läsa, titta på, lyssna och allting. Det blir precis som liksom att man har två, lite schizofren. Alltså det, men ja, det har, jag har aldrig haft problem med det. Liksom, och det har varit skönt att slippa. Har ni pratat om det efteråt? Nu har ni suttit och snackat om det någonting? Nej, det har vi faktiskt inte gjort. Alltså det har gett sig själv allting där. Tack för att du öppnade upp för det spåret. Tillbaks till lite Lasse Stefansson då. För vi är ändå, alltså, det är ju, vi hoppar ju mellan lite olika känslor, personen och sen liksom karriären. Alltså på Skansen, Skavlan, Melodifestivalen, nygammalt med Bosse Larsson. Ja. Alltså det är ju så många år av offentlighet och uppträdanden. Så att man liksom, du har ju gått igenom generationer av teknikutveckling och ljudanläggningar och sociala medier och inte ens mobiltelefoner och sådär. Men om du tittar tillbaka på alla de här tv-framträdanden, vilka har liksom satt sig mest hos dig då? Det var nog första gången vi var med Allsång på Skansen. Det var en jävla höjdare. Och jag minns, jag tittade mig i spegeln innan man gick upp där på baksidan där, så eller i backstage där, så tittar jag mig i spegeln och sa, varför gör du detta, Olle? Varför utsätter du dig för det? Du vet att du blir 5 år äldre när du kommer ner därifrån. Det är ju så ju. Men sen så samtidigt när man går ut från scenen och gör så är det värt det. Alltså det här med alltså bekräftelsen, att man fick bekräftelse. Det betyder så jävla mycket att växa upp sig i de här programmen. Och det med häftigaste programmet vi gjorde, får jag nog säga, det är Skavlan. Alltså, det var ju fantastiskt att sitta och bli intervjuad. Fredrik Skavlan där liksom bland, jag tror det var Gro Harlem Brundtland som var där, och sen var det någon annan amerikanare. Och där satt jag liksom. Men vi är tillbaka till det där lillebroperspektivet igen. Ja. Du ser det verkligen som lillebror. Ja, men jag tycker det är skönt att göra det. Uh-huh. Jag tycker inte jag vill göra det. Är det en försvarsmekanism? Måste man vara sån? Men måste man vara sån bara för att man är trygg? Man måste inte vara som jag är sån. Nej, det är underbart ju. Det är helt fantastiskt. Jag är sån. Ja, det är helt fantastiskt. Jag har liksom ursäkt så det. Ja, men jag tror att det här är en del av varför du kan det uppfattas högfärdig. Ett, att du har dina rutiner och att du har den sidan, men också då att du faktiskt samtidigt lyckas vara hjälte för så många hundratusentals, framförallt män på landsbygden. Ja.
För de ser sårbarheten i det. Så är det ju. Jag tror det är så enkelt. Så är det. Och då tänker jag hela tiden, alla artister som coachas i att se bra ut, ha coola kläder, bete sig på ett visst sätt, svara rätt i media, de tappar ju alltid. Ja, eller? Nej, jag tror inte jag har svarat rätt i media alltid. Jag har bara liksom svarat det jag tycker liksom är rätt. Mm. Så jag är inte jävla säker på att det är rätt alltid. Tillit är något viktigt. Skavlan, Allsång på Skansen med Melodifestivalen, allt det där har hänt. Och mängder av guldskivor. Ja. Otroligt många fina låt. Du ska stå och sjunga lite. Grammisar, herregud, inte nog med grammisar. Vi har en fråga som vi kommer ställa till alla män i den här serien. Mm. Och den frågan är lite spetsig. Men den tog jag ställa här också. Varför tror du att män är överrepresenterade i allt som faktiskt är dåligt på riktigt? Vi har över 70% självmord begås av män, 94% på fängelserna, 75% av alla dödsfall relaterat till alkoholism är män. Det är jättelite som söker till högskolan. Varför tror du att det är så? Ja, du. Det har jag egentligen inget svar på, men om man har tittat på den serien som jag tittar på TV som heter Exit, så förstår jag ju att män är väldigt, det, jag vet inte om du har sett den själv. Nej. Men det är fruktansvärt. Även om vi som har sett den. Nej, men nej, jag tycker det är, jag kan inte förstå det riktigt här med, men kanske män är, hur lättare för att bli mörka i sinnet. Jag vet inte. Alltså, jag brukar sitta och studera en tavla som heter Skrejet av Edvard Munch. Och då tänker jag att hade jag känt mig så som hans, som kille som står där på banan, då hade nog jag mig gått och hängt med. Så jag kan känna igen den här känslan hur. Så finns det ju många, men samtidigt så tror jag att på kvinnosidan så är det mycket smygalkoholism. Alltså de springer och ska upp sig på hemma och har lite flaskor lite här och visar inte det egentligen. De ska vara stolta och nej, jag har faktiskt inget svar på det. Och jag tänker själv på ibland att är det fegt eller är det modigt att ta livet av? Så jag vet faktiskt, jag har inget svar på det, om det är fegt eller modigt. Man kan inte springa från sig själv. Det gör ju, men det som Magnus Uggla sa, att varför ska man ta livet av sig? Man får inte höra snacket efteråt ändå. Men jag har faktiskt inget svar på det. Jag tänker att det kan ha en del med det här som du modigt gör nu. Du öppnar ändå upp för ganska mycket i det här samtalet, tycker jag. Jag är väldigt, väldigt tacksam för det. Och jag tror att det kanske saknas lite goda exempel i att faktiskt våga prata om saker. Vi pratar om din familj lite grann. Till slut så ser jag ögonen att, men vad fan, nu får det räcka det. Liksom så. Och någonstans så är det ju många som upplever känslor. Men ganska få män som kanske ändå vågar uttrycka tilliten till varandra att faktiskt prata om dem. Och då håller man för sig själv och sen till slut så kanske det rinner över helt enkelt. Vad tror du med sån analys? Jag har ju lätt till gråt, alltså. Jättelätt. Jag ser det. Men jag har ju jättelätt till skratt med. Men för det är jag ju inte manodepressiv, utan jag är ju liksom, jag har lätt för det liksom att lättroad och sådär. Men samtidigt så är jag ju väldigt blödig inför någonting. Speciellt när det gäller barn och djur. Då är jag väldigt blödig. Mm. För de är så försvarslösa på något sätt. Vi har ju 5 katter här inne och det, om jag känner mig ner någon gång så kan jag ge mig fan på att det ligger 3-4 katter hos mig i sängen på morgonen när jag vaknar. De känner det, och hunden här känner det. Mm. Så jag är nog en av de få liksom som vågar visa känslor och trösta folk som jag ser på folk. Liksom, när man inte, jag har ju själv varit utsatt för flygrädsla och jag i många år och jag ser ju när jag sätter mig på planet att vilka som är rädda. Jag skulle kunna gå direkt och peka. Liksom. Man ser liksom de sitter så och så tittar de runt omkring. Alltså. Jag känner igen det här. Liksom. Och då kan jag gå fram till dem. Liksom, och de, ska du ha en kudde eller ska du ha en filt? Eller, för men du känner själv, också igen folk som har varit mobbade? För det var du också som barn ganska hårt. Jag var jättemobbad. Och det tycker jag fortfarande att det skulle vara dödsstraff för det. Alltså. De vet inte hur mycket skit de ställer till liksom, för framtiden för de här människorna. Som jag blir mobbad, man säger det ju, ja, man säger det 55 år sedan liksom, men det sitter fortfarande kvar. Mm. Ja, både lärare och andra elever blev man mobbad liksom, för man var fattigmansbarn tyckte de liksom. Och, ja. Klon till ditt lillebrors perspektiv där tror jag landar där. Ja, fattigmansbarnet. För du pratar om det vid antal tillfällen olika i olika program jag lyssnar på. Ja. Och du återkom ofta dit. Ja. Du återkommer ofta till tillit. Ja. Men du återkommer ofta till ett av de ämnen vi ska börja liksom komma här nu mot. Och det är Lasse Stefan. Samtidigt som du gör det, det motsäger det som man igen. Ja. Så säger du också så här.
framrutan är större än backspegeln. Så är det ju. Och liksom, det är liksom allting när man lyssnar på dig och pratar om dig så är det yin och yang hela tiden. Ja, men det är så. Och nu är det så här, nu ska vi, måste vi titta i framrutan. Vi måste ändå landa in i att vi har haft ett jävla skitår bakom oss rent ut sagt, ni som lyssnar. Vi måste få säga det med corona och alla dödsfall och alla inställda och allt enormt som har hänt som har varit negativ impact på så många. Och den branschen du har varit i kanske har drabbats absolut hårdast av det här. Ja, i alla fall artistbranschen överhuvudtaget. Ja. Liksom. Men om vi tittar framtid för Lasse Stefans. Jag menar, du är ju faktiskt bara 66 år. Du är i alla fall 20 år kvar innan du är 86. Ja. Alltså det är ju ganska många spelningar kvar om du har 150 spelningar om året. Ja, det blir ju en hel del. Jag var tittade på i Nashville var jag nere för några år sedan. Och det var, jag tror han var 80 år då när jag gick upp på scenen, Kenny Rogers. Helt fantastiskt. Ja, det var helt fantastiskt. Så sjöng han The Gambler liksom. Jag visste, kan man kamma logen liksom. Det är... Men vi är så jävla i Sverige, vi är så jävla åldersfixerade. Jag vet inte varför det ska alltid stå, sa Olle 66. Mm. Men om vi nu säger så här, du ska sjunga till 86. Ja. Du kommer inte kunna pitcha som idag, du kan inte pitcha idag som du gjorde för 20 år sedan. Och du kommer fortfarande kunna sjunga den sista juvåren och juli vid en liten fiskehamn. Det regnade, regnade. Jag kommer väldigt upp ner, det går ju inte innan. Och det blir bara sexigare och sexigare. Du försvann som en vind, ensam i ett regn. Ja. Du kommer kunna sjunga alla de låtarna på ditt sätt till du är 86 år. Ja. Hur ser resan mellan Olle 66 och 86 ut? Ja, så jag får ju utnyttja samhällets resurser precis som alla andra, så att menar jag kan väl utnyttja färdtjänst och sånt mellan spelningarna, och sen så finns det väl rollator och rullstol så jag kan rulla upp mig på scenen liksom, att det har jag absolut ingenting emot alltså, för att så länge folk vill höra mig, jag har ju fått en gåva kan man väl säga, att kunna sjunga, och då tycker jag ska förmedla det om folk mår bra av det, det tycker jag brukar snacka med Dan om det liksom, att vi måste ju träffa folksjälen. Vi måste ju liksom, vi ska ju in och bara öra. Det är ju det som är det viktiga. Jag var på en konsert med Andrea Bocelli för många år sedan i Stockholm. Han sjöng 90% bara italienska. Men jag satt och grät. Jag har ingen som helst aning, kan jag säga dig, vad han sjöng. Det vet jag ingenting om. Men på något, det berörde mig så satans alltså. Jag tänkte att jag ska lägga handen om strupen på honom och strypa den. Fan, jag tycker det var så orättvist. Men det kan man säga, det berör. Och det är det viktigaste med artister. Artister, filmskådespelare, konstnärer och sånt, det är berör. Det berör mig som fan många gånger bara titta på en tavla. Jag är helt säker på att du kommer fortsätta beröra i minst 20 år till. Ja. Kan vi inte få lite så här, kan vi inte bara, nu sjunger du som om du är 86 de sista huvudåren. Hur skulle det låta? När nattens mörker falnat och stillar sig till ro, då kryper jag in till dig som så många gånger förr. Jag har en vän att älska och att dela livet med. Ifrån tårar och förtvivlan till att alltid vara glad. Alltså det där, förstår du hur många som kommer vilja lyssna på det? Det var en sak, vi satt och pratade om det här med beröra och känslor, manliga känslor någonstans. Så konstaterar man att de som idag är... liksom 70, de var ju unga på Beatles-tiden. Ja. Alltså det är inte jättegammalt länge, men vissa låtar kommer för evigt att beröra. Så är det ju. Du har ju varit med och skapat ett antal sådana låtar med din röst tillsammans med Christer och andra låtskrivare. Ja. Är det någonting du reflekterar över att du får vara med i den sista stunden för väldigt många med din röst och dina tankar? Det tycker jag känns jättefint. Jag har ju redan valt ut min lös som jag ska på min begravning. Ja. Jag ska ha Mull of Kintyre med Paul McCartney och Wings. Det vet du vilken det är, va? Absolut. Alltså det är så säckpipe. Ja, det är så jävla vackert som man... Nu är jag inte säker på att Paul McCartney kommer, men det spelar ingen roll. Har du ställt frågan? Nej, jag har inte gjort det. Han kanske känner till dig. Han kanske vet om du är. Men en rolig grej, det som fan, måste jag säga, det var Thomas Johansson på... vad heter det där? United States. Vad heter det i Stockholm? Vad heter det? Det är de som kör konserterna i Stockholm. Ja. Thomas Johansson, han hade EMA innan. Ja. De skulle över och hämta Bob Dylan på Kastrup. Och när de körde över liksom bron då till Malmö så spelade de eller Stefan stod på radion. Och de fick fan i mig stanna vid ett Åhléns varuhus i Malmö för att köpa en Lars Stefans skiva, för det skulle han ha med sig hem. För han tyckte det lät så jävla bra. Så att vi är ett dansband som finns i Bob Dylans skivsamling. Bara en sån sak. Bara en sån sak. Det finns faktiskt i boken som Thomas Johansson skrev, eller som Mats Olsson skrev till Thomas Johansson. Olle Jönsson, han är ju så tjock. Olle Jönsson, hans hår, hur tänkte han där? Det där med att vara en högfärdig jävel. Är den person
som jag menar har störst flest manliga fans på svensk landsbygd av alla artister som någonsin har funnits. Varför? Uppväxt, värderingar, sångröst, utseende, sårbar och stark, motsägelsernas man. Lev ett liv man inte behöver ta semester ifrån. 760 låtar är gjorda, utsläppta på en tegelsten. Och då till och med tagit fram vad som ska stå på din begravning, på din sten, på vad heter det? Gravsten. Mm. Vad ska det stå på den? Det här gjorde jag, vad gjorde du? Det här gjorde jag, vad gjorde du? Det bygger på tillit och det bygger på en karriär sedan man var 12 år gammal. Mm. Till alla de killarna som funderar på vad är egentligen syftet? Ska man börja prata om massa känslor? Ska jag våga göra det? Hur ska jag agera? Vad ska jag tänka när jag tänker Olle Jönsson? Vad ska du säga då som lite avslutning här, tänker jag? Tänker Olle Jönsson att det är en... Han är kanske inte alltid så snäll och trevlig, men han är alltid jävligt ärlig. Så ska du tänka. Och med de orden så tänker jag att vi avslutar podden. Livet, döden och allt däremellan. Ett samtal om manliga känslor. Det här var ett av 10 avsnitt. Hoppas ni vill lyssna på samtliga. Tack så hemskt mycket, Olle Jönsson, för att vi kommer hem till dig. Tack. Och tack för er som lyssnade. Tack så mycket. Välkommen till Livet, döden och allt däremellan. Ett samtal om manliga känslor. Vi är så stolta över att vi till säsong 2 har haft en samarbetspartner i Kalmar FF. En klubb som vågar ta samtal på allvar genom sitt projekt Kalmar FF med hjärtat. Vi vill våga ha samtal där alla gäster bjuder på sig själva. Våga berätta saker som de annars inte har valt att berätta. Det manliga samtalet är viktigt. Varför är män överrepresenterade allt som faktiskt är dåligt? Tillit, en grund till ett bättre samtalsklimat. Vi vill bidra på vårt sätt och vi vill tacka dig för att du lyssnar.